Hej, du har kommit till Charlotte. Jag kan tyvärr inte ta ditt samtal just nu, men lämna ett meddelande efter pipet så ringer jag upp dig så snart jag hör det här. Ha det så bra, hej. Hej, det är Rickard. Jag bara undrar lite grann var du tog vägen igår. Det var synd att du inte dök upp. Jag gick i alla fall och såg föreställningen själv, men det var inga återköp på biljetterna. Sådär. Men det var en helt okej pjäs. Undrar om vi kan träffas annars och ta en öl eller något sånt där i veckan. Om du skulle vilja det. Det var en månad sedan som vi sågs. Så att ring mig Charlotte så fort du får det. Okej? Okay? Hej. Hittar ni era platser allihopa? Jag tänkte att jag skulle gå igenom dagsplaneringen med er här inför den här försäljarworkshopen som vi ska ha idag. Vi kommer börja med en introduktion här nu av mig då jag kommer gå igenom lite kärnpunkter. En paus för lunch i en timme. Därefter så kör vi en liten utvärdering. Och då kommer jag alltså utvärdera era prestationer i säljövningarna. Vi avslutar dagen 15.30 till 16.30. med en tävling. Första priset är en Xbox. När börjar vi prata om dejtingen? När vi börjar prata om dating. Dejtingen. När... Lisa. Lisa. Henny. Då har du nog kommit fel. Men det kanske är en våning upp. Tack. Jag gick på en utbildning som heter IHM, Business School. Jag fick ett jättebra jobb efter de här två åren som Key Account Manager på Dell. Mycket bra, honey. Vad sa du? Ja, du har hunnit så mycket. Mm, men det har väl du också säkert? Ja, det har du som en del. Ursäkta mig. Ursäkta, jag är så. Gustav, eller? Ja, precis. Du har missat en hel del. Du kan få kopiera, säkerligen utan någon som har fina anteckningar härifrån. Bra! Jo, vad sa vi? På action, igen. Kan du upprepa? Fatta sig kort. Nej, det har du redan sagt. Det var här, det var andra året. Jaha, nej, jag skrev ett avtal. B2C, business to consumer. B2B. Business to business. Business to business. Men här, är inte det här lite basic? Alltså? Jag tror att de... Thomas Borg, det är inga problem. Det är inga problem om du känner att du inte kommer någon vart med. Okej. Mobiltelefonen sätter du på efteråt, som sagt va? Det är viktigt att vi ska komma någon vart idag, sådär. Så att det är bra om vi håller oss till det vi har sagt. Det är liksom inte så svårt att stänga av sin mobiltelefon. Ah, ja, okej. Okay. Då gör vi så här att om alla tar sina stolar så ska vi få golvet fritt här, tänkte jag. Så om alla tar sina stolar så gör vi helst två staplar i hörnan där borta. Nu börjar det likna någonting. Här. Så. Du. Det blir lagom tycker jag att börja dagens säljövningar med en klassisk telemarketingförsäljning. Jag tänkte att vi börjar med Staffan. Du ska få komma fram och jobba lite grann. Det är ett antal personer som är engagerade i det här projektet. Så att jag kommer slå ett nummer. Och nu ska du sälja telefonabonnemang. Varsågod. Ja. Nej, jag ska slå numret först. Så. Ja, hej, det är Tony. Ja, hejsan Tony. Jag heter Hanna Olofsson och jag ringer från Regnbågens Bok AB. Okej, okay. Vad är haken då? Nej, det är ingen hake. Det är så att när du har tagit emot de här fem så kommer du få erbjudande att köpa fem stycken till. Okej. Okay. Det är liksom inte komplicerat. Nej, jag är inte intresserad, jag är ledsen, men tack ändå. Ja, det är lite svårare ändå. Vi tar det ut med det. Jag ska prata. Det är bra. Ja, det var bra. Jag tycker, så där är det ibland. Ni, nej, ett ja.
Var det värt det? Ja, absolut. Men det känns som att om vi ska få ut det mesta av den här... Och de här övningarna så måste ni slappna av lite grann och känna att ni litar på varandra. Ja. Så om alla ställer sig i en cirkel, ganska tät cirkel. Känns det okej? Okay? Det är okej. Okay. Och alla ni andra också, känns det okej? Okay? Mm. Bra, då så. Varsågod och börja. Så. Här har vi ett par. Då. Ja, eller? Va? Ska hon och jag vara ett par? Ja, det kan det vara. Jaha, alltså, ring på hon. Detta är ju väldigt slikt. Hej! Hej! Jag heter Simon. Jag kommer från Nilfisk. Nilfish. Nilfish. Jag tror att med den här så behöver inte du dammsuga lite. Det är bara en liten. Kör igång. Ska man inte stänga av telefonen? Ding dong! Hallå? Hej! Jag heter Linda och jag säljer dammsugare. Behöver ni dammsugare? Har ni smuskfick hemma? Jag ska prata lite ja, med... Kanske ska få komma in och demonstrera den lite grann. Du kan ju inte fråga dem om de behöver en dammsugare. Du måste utgå från att de behöver en dammsugare. Okej, okay, men det är väl det jag säger. Förlåt, ursäkta. Om man utgår från AIDAS-modellen så kanske det handlar om att fånga deras attention. Kan du fokusera lite på oss? Vi börjar om från början. Jag tycker det är okej. Vad har det här med USP och allting att göra? Ja, nej, vi gör så. Vi tar tidigare lunch. Så vi tar lunch nu. 12.30 till 13.30. Är det okej? Okay? Ja. Ska du gå och köpa någonting? Ja, så är det. Finns det ett sushi-ställe? Sushi är bra. Ska vi äta? Nej, det ligger precis som det var. Tryck bort mig, jävla. Skicka mig jävla kanske sms och så trycker de bort mig. Passar ju man på folk, men man gör inte det. Hur lång tid är det kvar av lunch resten? 10 minuter. En kvart. Men precis. Jag har suttit och tänkt på det idag. Alltså varje gång de tittar på dig så är det... Jag kan inte sätta fingret på vem det är. Hans farsa är ju Daniel Kärna. Skådisen? Ja, precis. Är det sant? Mm. Tycker ni att det här är bra? Jag tycker det är jättebra. Jag tycker det är rätt givande. Jag, inte, alltså jag börjar ju från noll. Så. Så jag tycker ändå att det är ganska givande. Jag ber om ursäkt så mycket för att jag är sen. Jag ska se här. Jag ska se att alla är... Jag ser inte Thomas Borg här någonstans. Är det någon som har sett Thomas Borg? Va? Tänker mig att vi ska gå på ett par övningar till eftersom att vi slutade lite tidigare. Då nyss. Eller före lunchen. Melvin. Ja. Abonnemangsförsäljningen utanför varuhus. Om du... Jag ställer dig så. Ja, ja. Står här. Ja. Eller, så. Skulle du vilja testa på det här abonnemanget? Du ska sälja försäkring till dem ja. Och de är ett par. Niklas och Karin är ett par. Ni ska på teater. Och du har köpt biljetterna. Nej, du kommer för sent till teatern. Så det här känns ju jobbigt för dig. Det måste du göra. Mm. Eller? Kan du kanske fokusera på att... På Linda här istället. Det är hon som ska sälja ju. Det spelar ingen roll om de är på teater eller om de är på fotboll eller om de är på något annat. Det spelar väl ingen roll. Och så räcker vi upp handen nästan. Det är han som bestämmer över oss. Jag räckte upp handen. Det tar så mycket tid. Okej, ge oss en chans. Vi struntar det här. Okay. Så om Linda, tack Linda och Charlotte och Niklas. Om ni går runt.
istället. Vi kör utvärdering istället. Vadå, ska vi inte göra den här övningen? Nej. Det ska vi precis. Vi ska... Bra. Det blev fel. Vi ska köra utvärdering. Om ni tar ni stolarna allihopa. Ställ upp dem som det var i början. Vems väska är det här? Jag fixar det här, tjej. Gå och sitta bara. Jag fixar det här. Simon, du har lite svårt att fokusera. Som hela den här grejen att du försöker skoja till det från början. Den kanske ska ta lite försiktigt med. Ja, du kör någon grej där. Nilefish. Om kunden inte tycker att det är roligt så blir det ingen bra början. Och sen gäller det att du lyssnar och tar in. Gustav, du måste komma i tid. Tycker väl inte du kastar sten i glashus? Emilia, jag vet inte, men jag kan tycka att den här tågan som du visar, den tycker jag att du ska visa ute på fältet. Vem är jag hos? Kanske Åsa. Men du går från vänster ju. Jag känner inte igen dig som kursledare. Du är inte alls som du var i början. När vi började. Va? Det var roligt att sitta här och intressant att lyssna på dig. Men det är det inte längre. Ursäkta mig. Nu fick jag säga vad jag ville säga. Ja. Ska vi köra en tävling här? Okej. Fina rader där som är bra. Vi ska alltså se till så att man byter till sig så många visitkort som möjligt. Ni kommer alltså gå runt här i rummet. Och ni kommer få visitkort utan mig. Ni kommer få ett antal visitkort. Varje person får ett eget. Eller förlåt. Varje person får 10. Eller vad det nu är. Det är ett antal visitkort i alla fall. Och ni ska se till att knyta kontakter nu. Jag frågar, varför skriver du ett visitkort för? Alltså, vad är det jag ska sälja? Du ska sälja dig själv. Inte på, eftersom i Uno, man ska bli av med visitkorten först. Vinner man då? Men, det är den som har fått mest kort som vinner. Från andra alltså. Men, hallå, jag tycker det här verkar lite rörigt om jag ska vara ärlig. Bra kontakter än att knyta en massa fler kontakter som inte är speciellt bra. Ja, jag har faktiskt med det. Vi skiter i tävlingen då. Vi lottar ut Xboxen. Om vi lottar ut den, då kan ju någon få det som inte är värd den. Men ja, precis. Ska man säga gärna ha den. Vadå är inte mycket mer om? Vadå är inte värd? Alla är värd. Simon får den. Simon får den. Du får... Jag skickar den till dig, Simon. Simon har varit... Du behöver inte komma fram, Simon. Det är lugnt. Du behöver inte komma fram. Jag skickar den till dig. Det stod ju annars på det här pappret att det skulle vara en tävling och då borde det väl vara en tävling. Men nu blir det inte så. Det blir vi. Jag hade ingenting emot att Simon på det, för jag skulle ändå inte vilja ha det. Nej, vi skiter i det här. Alltså, jag är hemskt ledsen. Workshopen är... Ni har inte haft på den här. Nej. Ja, men då tar jag den. Men så vill jag säga. Workshop, tack allihopa. Workshopen är över. Det är inte ditt fel att det blev så här. Jag tycker du var jätteduktig. Oavsett vad han har sagt. Jag är ledsen om jag var jobbig. Jag har varit riktigt jävla oprofessionell. Ja, visst. Det är absolut jag som ska bli med. Det är det något som har hänt eller? Ja. Sådär, jag ringde för ett drag också. Stod ute på muggen och ringde. Jag försökte få tag på henne, så ingenting, jag har ingen aning om vad hon vill. Fan, den jävla ovissheten som knäcker mig, så jag kan ju, som ni ser, jag kan inte ens jobba liksom. Jag tycker du har gjort bra ifrån. Jag kan ringa om du vill det. Ja, jag gör det. Så får du ett svar, det känns viktigt just nu. Okej. Ja, det är Charlotte. Hej, Sara.
Hejsan, Charlotte. Mitt namn är Emilia. Jag ringer från spärrlinjen. Ja, hej. Hej, stör jag dig? Nej då. Det är nämligen så här. Jag tänkte fråga dig vad du har för spärrtjänst idag för dina kreditkort och så vidare. Ingen aning. Jag tror inte jag har någon. Nej, det är inte därför jag ringer egentligen. Utan okay. Jag sitter här med Rickard. Jag vet inte vad det är ni håller på med, men jag vill inte prata med Rickard. Okej, Charlotte, lägg inte på nu. För det är så här att jag har haft en workshop med Rickard idag. Och han har varit väldigt ledsen och vill gärna ha ett svar i hur det är mellan er. Ja, hörru, jag har ingen lust att prata med honom. Men du kan hälsa honom att han är jättegullig och generös. Och det kan du säga. Men jag har inte tid med någon relation just nu. Och så ligger det till. Jag måste sluta nu, men så är det. Hej då. Tack så mycket allihopa. Det är workshop-tiden är ute. Hej då. Lycka till. Tack. Tack så mycket. Hej då. Tack.